Och här för att dela ut priset har vi Radiosportens Bengt Schött och hans kungliga höghet prins Carl Philip. Edra kungliga högheter, ärade pristagare från galakvällen och tidigare vinnare av Svenska folkets gäringpris. Ni är många här vid galaborden, det har vi sett. Och mina damer och herrar, det har blivit en kär tradition sedan många år att se den idrottspassionerade prinsen dela ut gäringpriset och nu allra först delge oss sina tankar precis nu. Mina damer och herrar, Idrottssverige. Jag vill börja att säga de kanske numera bevingade orden. Äntligen. Äntligen kan vi vara på plats igen. Äntligen kan vi hylla alla er atleter. Och äntligen känns det nästan som vanligt igen. I svåra tider tror jag att idrotten har en extra stor betydelse. Kära atleter, jag vill verkligen att ni ska veta att ni engagerar oss. Ni gör att vi andra för en kort stund kan glömma bort oro, ovisshet och otrygghet. Ni får oss att känna glädje, styrka och ger oss ljuspunkter i vardagen. Se bara på alla de nominerade som är här ikväll, som representerar så många olika idrotter. Stora framgångar inom era idrotter ger en snöbollseffekt. Oavsett om det gäller fotboll, orientering, skidåkning. Ja, självklart kan listan göra väldigt lång. Kort sagt, ni sporrar oss att också vilja. Det är något som inte minst alla tränare och idrottsledare på ungdomsnivå i Sverige märker och ser effekter av. Så till alla atleter och till alla ni som gör det utövandet möjligt. Tack för att ni inspirerar oss. Tack också till er idrottsintresserade som har engagerat er och röstat fram vinnaren av Gäringpriset 2022. Skålen är här och kuvertet här. Tittarna och lyssnarna, ja, svenska folket har gett oss ett resultat. Spännande. Varsågod. Mycket. Som vanligt. Och vinnaren är Nils van der Poel. Nils van der Poel har med sina dubbla OS-guld visat hela skridskovärlden var skåpet ska stå. Utklassningen och världsrekordet på 10 000 meter saknar motstycke. Riktigt kul. Sjukt. Jag trodde inte jag skulle få det här. Jag kan inte rida.
Men nu när ni ändå står upp, det sägs att man blir som man umgås. Och jag tror att jag också är ett resultat av det. Så jag skulle önska att den sista stående ovationen som jag kan åsamka som skridskåkare är till alla de människorna som jag har haft äran att få umgås med. Från Arvidsjaur till Peking. Tack ska ni ha.